Jag vet, alla har väl strävat efter det perfekta hoppet när man landar nere i landningen, om man säger så. Det går ju under, nedanför, när man landar nedanför platån, om man säger så. Det är väl det perfekta hoppet för mig, att landa perfekt ner. Bara glider på ner för till slutet av backen. Du, hör du det? Vrider du det där munstycket? Åker det gamla bort. Förra tävlingen. Det är inte mycket att polera nu. Ska hålla ett tag. Det är alltid något nytt som händer. Och så. Man vet ju inte. Det är... Och banorna är olika från dag till dag också. Så det är ju väldigt... olika. Jag vet inte hur det känns just nu. Jag har ju bara sett. Jo, men jag menar, du ser vad du ser. Men det är ju inget oerfaret öga som betraktar hoppen, om man säger så. Då tar rensa bort lite skit här ner till. Jag fattar inte att folk inte ser det här som en sport. Det är ju alldeles för jävligt. Jag har ju alltid sett det här som en sport, en hobby. Jag fattar inte att alla andra kan göra det. Jävligt dåligt. Kändes som att det inte är funktionären som gör sitt jobb. Inte riktigt värd den där skinnpajen. Tycker jag. Magtorka nu då. Det var ju ett tag sedan jag började. Kommer ju inte ihåg riktigt hur jag kom in i det. Jag kommer bara ihåg att det var jag och några vänner som började. Det var ganska länge sedan, jag har hållit på rätt länge. Freetaste är väl som en hobby. Jag har hållit på med det ganska länge. Jag är väl en veteran i sporten. Lägga upp tekniker och få med och arrangera och vara funktionär och sånt, helt enkelt. Jag funderar på om jag ska göra egna dräkter till nästa.
kändes det? Dåligt avstamp. Jävligt dåligt avstamp. Får jag ta till? Ja, jag tar en till. Nej, det här rutschkanan som vi har här, det är ju... Det är ju hemmaplan då. Så där kör vi väl mest mindre tävlingar och sådär. Träningar. Ja. Och, men det finns ju bättre banor på andra gårdar. Där de är dels längre. Och sen är de ju lite klurigare. Grön flagg! Det är som såpa! Fan! Det är för jävligt när man kommer dit ner. Ha ett bra hopp! Och så är det funktionärerna som har strulat här nere och inte sopa bort vatten. Ja. Men nu var det ju inte jag som var funktionär förra gången. Du var funktionär åt mig. Ja, men jag kan fan inte vara överallt, eller? Du var funktionär åt mig. Ja, sorry. Sorry, det är det väl. Jävlar! Du får ju vänta med det tills han har kommit ner. Ta bort! Kan du ta bort den jävla flaggan när jag hoppar, eller? Kan du göra någonting jävla rätt, eller? Ja, kolla på mig för fan när jag pratar med dig. Kan du göra någonting här? Ja, det jag tar. Men det är ut sånt där innan då, nästa hopp. Tycker du jag ska ligga här när jag killar alla nu eller? Nej, men du får väl se till att det allting är fixat då. Man ska ju hoppa här. Det är väl ingen idé vi håller på med det här tycker jag. Jag kör en sista titt jag innan. Men måste du jämt göra så? Nej, men jag bara kollar ju. Jag bara kollar, jag får väl kolla jag. Va? Jag får väl fan ta och kolla jag. Gör det nu då snabbt. Ja, men jag fan tar en flagg då. Kör då. Bara kör då. Ska inte du ta sista jävla koll sa du? Jo, men jag gjorde ju det. Ja, men fy fan, men gör det nu. Men jag har ju preparerat så jävla bra redan. Håll käften. Men om ni kunde ta och ni två komma överens över innan då. Att ni säger att den ena kollar då så det inte blir något sånt här gräl igen. Ja. Ska du eller jag kolla nu? Men kolla du då. Ja, då kollar jag. Men kan ni vad fan sånt här kan ni väl fan reda ut innan? Ja, men fan jag kollar nu så ser jag till så det blir bra. Ja, men säg det till han då. Ja, men jag säger det till han. Mm. Jag kollar nu. Ja, jag kollar nu. Nu är det flagg. Ja, vad fan är det för gnäll där borta på dig då? Du. Ska inte han kunna kolla banan han åt dig? Ja, men vad fan, du var ju också framme där och kolla sen. Innan. Men det ska inte ens behöva... Det ska inte komma med. Tycker jag på något program eller? Nu vill de ju visa... Grön ja, flagg. Grön flagg. Hopp. Nu skiter vi det här. Grön ja, flagg. Ja. Fick också. Här, det får du va. Är grön flagg? Nej. Du. Håll upp flaggen. Grön flagg. Ah, vad fan! Det var ganska bra faktiskt. Ta till den. Blå. Blå. Fan kom på att jag hade jackan på mig. Jag har en massa bomull i jackan så att jag inte ska ramla. Det är dags att byta skinnpaj nu. Du, har inte du stått där lite länge? Jag kör ett till. Fan andra som vill vara funktionär också. Är det grönt? De har ju den viktigaste rollen, helt klart. Det är de som ser till så att
banan är preparerad och grön och röd flagg, inte minst. Det är faktiskt det viktigaste utav allt. Det är det här som jag betraktar då, som lite av det viktigaste inom sporten då, som preparatör. Jag har jobbat som det. 10-12 tävlingar. Men ja, ikväll har vi träning, så följ med. Ja, alltså röd flagg, det är då de preparerar banorna och så här. Ja, de gör ju rent banorna så att man ser hur man landar och så här. Det är jävligt viktigt så man ska kunna se nya rekord och så där. Grön flagg. Grön flagg, den visar de ju när allting är klart. Det är då man vet att då gäller, då jävla gäller. Då är man oftast jävla upptrissad och upppeppad av medtävlarna, så att då vet man att det är då man, det är då det gäller. Är det grönt? Nej. Håll ut. Det är fortfarande rött. Okej. Okay. Se att jag preparerar banan. Han vet om det. Han frågar ändå ifall det är grönt. Alltså han ser liksom, han vet att jag preparerar banan. Jag har alltid gjort det. Han vet att det är grön flagg, men ändå ska han fråga. Jag vet ju det, nu kommer han att ta det som fråga. Så vänta. Grön flagg! Ja, banorna prepareras ju med skvättvatten och sen så poleras de med en bomullstrasa då. Och det är ju väldigt viktigt för att det ska bli ett bra glid. Så att det inte tar tvärstopp. Så att du kan ju gilla dig väldigt mycket. Ifall det inte är bra preparerat. Och det är ju viktigt att det är bra preparerat. Det blir fan bra när du polerar så där. Ja, det är min hemlighet. Grön flagg. Vatten på banan. Va? Har vatten på banan, va? Ja. Det är bra. Grön. Bra! Kändes långt. Vad tror du? Ska vi mäta? Är det här? Det är bakre då. Är det här? Jo. Det är fan bra för idag alltså. Det är jävligt bra. Jävligt. Du, hur känns den där funktionärsjackan på dig då? Jag skulle vilja ha haft den själv hemma, men jag har ju... Nej, men nu är den där vi... Du tycker, ja, jag hade den på mig, känner jag faktiskt lite för den, måste jag säga. Ja, det är ju det. Det är ju det. Du filmar inte det här, va? Det blir den här jävla pön här, vet du. Rätt att man får stora pölar ner till. Inte roligt att landa i alls. Får vi ur den där bomullstycket sen? Thank you.
Mina skor som jag har, det är ju ett par, ja det är basic-modellen. Så här då, med snörning, specialsnörning då, såklart. Som är bra så att foten sitter stadigt i skon. Så att den inte glider i skon, så att du har bra kontroll. Sulan då? Sulan, den är ju lite speciell. För då har jag ju speciella markeringar här då. Som jag har bättre glid på. För att det är sånt som man testar ut då när man tävlar i sånt här då. Så att man ser vart man har glidytorna. Vadå, är jag degraderad eller vadå? Ja, det verkar inte bättre. Vad fan snitt din pajan? Ja, ska vi köra lite riktigt nu då? Ja, ska jag hoppa jag då? Det är ingen annan som ska på tur, så är det. Jag kan säga till dem att sätta på kameran när jag kommer ner. Hur vill man att jag hoppar? Är det grön flagg? Ja, det är grön. Det är bra. Ja. Nästan lika långt det där, va? Ja. Bakar foten. Där fram. Bakar. Ska vi slå på lite vatten under banan? Eller räcker? Ja, jag vet inte om vi ska slå på en skvätt. Tror jag tar en liten skvätt. Jag tar inte för mycket eller? Det blir så jobbigt att få bort det. Liksom. Ja, jo men du har rätt. Det är jävla grusigt nu. Ja. Ja, vi har röd flagg här. Hör du det? Röd flagg. Ja. Jag går upp lite och väntar med det. Är du på för mycket vatten? Ja, jag vet inte. Lite för mycket vatten. Gå tillbaks där. Du kan väl fan, det sköter väl han det här? Jag tycker du är lite otrevlig i tonen. Nej, men vad fan, han kan väl stå där borta, ja, tycker jag. Men han vill väl hoppa ett bra hopp och kolla. Ja, men vad fan var du här och gnällde för förut då? Var inte det för samma sak? Ja, vad fan, han bör gnälla på mig. Ja. Jag tycker bara han kan sköta sitt liksom. Det har han fan varit dålig på sen vi började. Ja, det är fan sant. Ja, upp med gröna flaggan nu då. Om det ska bli någon. Ja. Grön flagg. Det gick bra. Är du säkert? Ja. Vad som gick fel i det hoppet då? Det såg inte bra ut. Ja, det gick bra. Är du säkert? Ja. Det finns problem. Ibland. Jag har ju det problemet som många andra tror, att man sätter av hoppet så har man ju fel fot framme där jag behöver träna på. Snavar du eller? Snavar du? Ja. Ja, det där avstampet, det är förrädiskt alltså i den här banan. Nej, men det är inte bra. Jag tror att jag tar vila en stund. Blir det sådär så du får du svimma igen eller? Ja. Grön flagg. Fan. Grön flagg.
marschansås, Johan. Väldigt god. Den här lampan då. Den gillar jag. Den är fin. Jag har inte satt upp den än. Jag har inte hittat något bra ställe att ha den på. Vann du bara det glaset? Mm. Jag vann bara glaset. Lampan fick jag köpa själv. Det var en rätt liten turnering så de hade inte så mycket pengar för att köpa priser och sånt för. Glöm inte bort vad det vann förra vintern. Mm. Ja, det är den här. Vann ett sånt här sittbadkar. Ja, jag har ju använt det flitigt. Mm. Kan vi se. Riktigt fint det här. Ja, riktigt bra, jo. Sånt här för utomhusbruk. Hur långt hoppade du då? Ja, hur långt hoppade jag då när jag vann det? Ja, det är svårt att minnas. Jag skriver ju upp allting i en loggbok. Men jag har ju inte den till hands just nu så jag vet ju inte riktigt hur långt jag hoppade. Men det var väl en meter ungefär. Och det är väl bland det längsta jag hoppat också. Ja, grön flagg. Grön flagg. Det är väldigt. Och så, sen är det ju olika banor, olika ställen. Och så.